Sen vet jag också att vi gör ett researcharbete. Det är många som har lite ågren för det nästan när man börjar på skolan. Känner att det där är svettigt. Ja. Är det så farligt som det låter? Det beror på vad man gör med det, ska man väl säga. Vi skäms ju som sagt inte för att vi har en ganska tuff skola. Vi liksom inte har... Det är en hög standard och en hög studienivå. Ja, det är liksom, vi har ingen myspysfaktor på skolan. Nej. Utan vi tror att vi har en krigsutbildning där vi tränar soldater. Mm. Och det här researcharbetet är ett verktyg i att vi ska kunna nå de onåda folken. Mm. Man får researcha själv på en onåd folkgrupp. Och så lämnar man in det här arbetet. Sen lämnar man in ett liksom kompendie med fullt av fakta, fullt av strategi för att nå folkgruppen. Ja. Klarar man av det här utan högskolekompetens liksom? Ja, man kan ju tro att det är tufft. Det är ganska tufft. Jag har ju själv gått upp i det. Jag vet att det kräver en hel del arbete och många timmar vid datorn och internet och research. Men det finns ändå ett driv. Man vill göra det här för man vet vikten av det. Nu har ju vi efter 5 år ett litet bibliotek med onåda folkgrupp research. Det är ju fantastiskt. Som vi till och med har börjat använda nu på våra baser och till våra festivaler. Vi har alltså börjat att katalogisera de onåda folken som finns kvar på jorden och hur man når fram till dem. Och det är eleverna med och hjälper till med. Ja. Vilket också innebär att det kan bli både baser, nya baser, festivaler. Mm. Bland de folkgrupperna som eleverna gör sin research. Det är ganska motiverande. Mycket motiverande, och det är därför man vill göra det som ett excellent arbete. Men man klarar av det med en enkel gymnasiekompetens och knappt det. Alla klarar absolut, av det. Absolut. Vi har väldigt tydliga instruktioner. Ja, så även om man faktiskt inte har fullgjort sin gymnasieutbildning klarar man av det. Absolut. Ja, men det kan ju vara skönt för sådana som mig och andra. vad är det som blir nytt nu när du blir rektor? Ja, jag ska ju göra det jag kan genom den heliga ande och genom välplanering och allting. Att är det någonting du lyfta känner att, standarden? Ja, vad är det du känner att, vad är det du tillför? Vad tillför Daniel Elvelyck som inte har funnits där tidigare? Mm. Ja, jag tror att jag tillför ett nytt tänk på många områden. Jag är ju faktiskt lite yngre än både dig och Sven. Ja, det är det. Lever i en liten yngre generation och tror att vi kan få upp relevansen ännu mer. Även om vi har haft en väldigt relevant, väldigt tydlig skola, så kan vi skala bort en del grejer som kanske är lite förlegade och lägga till andra som är nytänk, nyfresh. Jag vill inte att vi ska fastna i något gammalt spår. Jag vill utvärdera skolan varje år och fråga en helig ande, vad ska vi ändra på, vad ska vi ta bort, vad ska vi lägga till, eller är det bra som vi har det? Jag är övertygad om att skolan blir bättre. Mm. Jag tror på ett ungt ledarskap. Mm. Och jag tror att skolan kommer att bli bättre med dig som rektor. Vi ser ut att få väldigt mycket elever det här året. Mm. Vi kanske spränger 100-vallen till och med. Det är våran tro. Ja, och jag vet så är det nu med de ansökningshandlingar som är under behandling uppemot en 85 elever. Ja. Och sånt där. Och det kan utan vidare trilla in en 15-20 till. Yes. Mm. Yes. Elevhemmet börjar bli fullt. Vi har ju ett elevhem. Elevhemmet är fullt. Vi har ju 42 rum, 42 lägenheter. Ja. Det är en tjejlägenhet som inte är tillsatt där. Så när som på ett rum? Ja. Ja. Så att snabbt då så kan man, om man ser det här, få en plats på en tjejkorridor. Ja. Om du vill säga någonting nu till alla människor som ser det här programmet då via internet och står och väger. Ska jag gå på SOS Missionsbibelskola? Varför ska jag välja det? Och vad skulle du vilja säga till dem? Kort och gott. Någon minut bara. Och jag skulle vilja säga så mycket, men för att sammanfatta det så återkopplar jag till det jag sa innan. Vi har ingen klyscha i att vi säger att vi tror att man kan leva i apostlagärningarna. Det är inte bara någonting som är häftigt att säga, utan vi märker att det är på riktigt. Vi märker vad Gud gör. Han förvandlar människor. Han tränar människor på den här platsen. Vi vet att det är den helige ande som har gett oss det uppdraget att driva den här skolan. Och vi ser resultatet av det, att många människor kommer och de kommer från olika bakgrunder, både nyfrälsta och sen de som är uppvuxna i 40 år i frikyrkan. Och alla får ett möte med Gud och får höra hans ord och får se exempel, och det förvandlar människoliv, det kan förvandla ditt liv också. Mm.
Nej, jättehärligt Daniel. Jag är så stolt över det. Jag är så stolt att en av mina andliga söner kliver på som rektor för SOS Missionsbibelskola. Och jag är också väldigt glad att du är en sån, ska vi säga, intellektuell kapacitet. Du är en riktig bokman och du är duktig, du kan massa. Det känns jättebra att du blir rektor. Sen så är det ju också så här, jag skulle säga till alla gamla SOS-are som ser det här programmet, kanske har gått ut från en skola för några år sedan. Finns i en hemmiljö, det blev inte vad du hade tänkt dig när du kom hem. Du åkte hem för att revolutionera både församling och samhälle. Men du upptäckte att det var inte så lätt när du stod utanför den apostoliska församlingsgemenskapen under ett andligt ledarskapsbeskydd och styrka. Kom hem igen, kom tillbaka, så vi får skicka ut dig med den här missionsvågen som anden har fört. Vi har skickat ut 105 missionärer redan. Vi siktar på 500. Vi hoppas att 500 skandinaviska missionärer ska arbeta bland de månaderna folken inom bara några år. Välkommen hem igen och välkommen med familjen och ut på fältet där du är hemma. Vi har ju också kommit på här idag under den här intervjun att det som jag trodde var helt yllesvenskt med att alla ville samtala över en kopp kaffe stämde inte. Chockartat upptäckte jag att Daniel gillade inte kaffe. Jag visste kanske det sen innan, men vi ska fortsätta den här serien och intervjua SOS-profiler så här över en kopp kaffe. Men det var jättekul att du var med oss idag, Daniel. Tack ska du ha. Tack själv.